Välkomna till ännu en svensk lektion. Jag tänker att ni ska få lov att börja svara på en fråga. Under förmiddagen så kommer jag också be er gruppvis göra en liten presentation som täcker upp det vi pratar om här idag. Innan vi införde Chromebooks så det var svårt att bedriva en modern undervisning. Genom att vi använder datorer så kan lärande gå utanför detta rummet. Eleverna delar hela tiden sina dokument med varandra, både i sin egen klass och en annan klass, för att få feedback. Hur kan jag bli bättre? Hur kan jag komma upp en nivå? Vi lär av varandra och lär tillsammans. Datorer och Google Drive och Google Classroom, ingenting av det är liksom i sig lösningen. De är bara plattformar och tekniker, men genom att använda dem så blir det på riktigt. Man kan få visa sina kunskaper på många olika sätt, inte bara med penna och papper. Vår värld uppdateras ju otroligt snabbt. Vi har ett ansvar att förbereda eleverna för livet efter skolan rent digitalt. Förberedelse för oss resten av samhällslivet.